Tjena och välkomna tillbaka till, ja, vad ska vi kalla det här för? Kustflugbindning, havsöringsflugor. Ja, ni får gärna ge mig lite tips på det, för jag har lite svårt just nu att komma på vad jag faktiskt ska döpa den här serien till. Men, och jag tar jättegärna emot lite tips med det. Så att det har varit ett uppskattat inslag. Eller för mig då, jag har uppskattat det jättemycket. Vill börja med att tacka för allt fantastiskt stöd jag har fått med återstartandet av kanalen. Det värmer skitmycket och jag tycker det är jätteroligt. Det sporrar ju verkligen liksom för att fortsätta. Så att ja, så det är kul. Så det tänkte jag. Idag så hade jag faktiskt tänkt att vi ska göra ett mönster som det är många på västkusten som känner till. Ett mönster som en kompis till mig som heter Simon Hermansson har gjort. Och det är hans SSMLDL som är förkortning för Simon Supermasken Lyx Deluxe. Masken har Simon hämtat inspiration utav Tellys dräparmask ifrån. Och det ser man ju nästan när man tittar på mönstret så. Den är skitfin. Han har ju adderat lite grejer för att få den så som han ville. Jag fiskade med den förra säsongen och fick bra med fisk på den. Så att jag tycker verkligen att det är ett mönster som vi ska binda och som jag tycker att de flesta andra ska binda. Det är en snabb fluga. Tar inte många minuter att binda den, så att större delen av denna videon kommer väl säkert gå till snacket då. Så att jag tänkte att jag skulle börja med att säga vad Simon säger om sin lilla mask. Simon hämtade inspiration av Tellys dräparmask såklart. Egen färg Marabou för att just den ljusbärsa färgen inte fanns i handen. Så han färgade den vit marabou i kaffesump. Sen testade han olika dubbingar och tittade lite hur de såg ut i vattnet och så vidare. Sen kom han fram till att de gav en otrolig rörelse med lite längre marabou än dräparmasken på dubbingarna och dubbingarnas transparens i vattnet. Han avslutar även flugan med rött huvud. Det tycker jag är trevligt. Jag gillar ju vaskebjörn och jag tycker att det är en jätteskön skön detalj på vaskebjörnen så. Sen det Simon säger om flugan, det är nog den flugan som jag vet Simon fiskar absolut mest med. Och han fiskar hela året med den och har skitbra fiskar. Jag tror att han tar typ alla sina fiskar på den nästan. Han säger att han tror att den imiterar allt eller ingenting. Allt från mask till räka till småspigg till snultror. Det funkar lika bra på vårfisket när borstmasken svärmar som på djupbranterna på sommaren. Som snultra eller öppet vatten med jagande havsöringar i tobis eller stim med stagg. Så det är därför han kör norrut runt. Jag som sagt fiskade med den förra året. Jag fick fisk på den, bra fisk. Har inte fiskat den tillräckligt mycket för att kunna utnämna den som nummer ett flugan i min ask. Men den har fått en plats i min ask. Och någonting jag kommer fiska med mycket, mycket mer. Jag gillar att det är en snabb fluga att binda. Det borgar liksom för mig för en bra fiskefluga. När du kan binda upp någonting fort som imiterar mycket. Dräparmasken har ju varit grym liksom. Jag har ju kört den i orange och rosa. Så det är verkligen schysst. Jag gillar liksom hela uppbyggnaden på flugan. Simon binder den själv på en gammal katsukrok. Jag binder den idag på en Arex NS-122 Light Stinger. Storlek 6. 6 är väl den storleken som Simon binder den i mest. Materialen vi kommer köra med är en Polar Chenille. UV Hot Orange, fluorescerande orange. Ett typ light tan marabou. Och sen en egen mixad dubbing som Simon gör utav iStub. Om jag minns rätt så är det UV iStub Cinnamon. Det är UV iStub Rust och så är det UV iStub vit som Pearl.
Och så marabofjädrar som han bara rycker liksom utav fjädern så här. Och så lägger ner och så mixar det. Så det tänkte jag att det är inget steg jag kommer visa er just nu, utan det, jag tänker ta lite mer om man mixar dubbing sen lite längre fram då. Men jag tänker väl att vi kör igång med själva flugan. Fäst in en krok i städet. Och så kör vi här nere då. Börjar med att binda in bindtråden någorlunda långt fram. Går hela vägen ner till krokböjan. Så. Så ska vi köra lite polarkinil. Det har jag gjort så med, om jag kommer upp här igen ska jag visa. Jag har gjort så med min polarkinil att jag har lagt den i en påse. Och jag har lagt så att änden som har liksom det är lite som ett, man kan säga som en halvt hackel på polarkinil. Där fibrerna sticker åt ett håll. Jag har tagit och lagt den änden upp som är med stråna liksom neråt då. För att det är lätt att binda in. Så vi börjar med att binda in den längst bak. Ta några trådvarv. Så. Och så ser vi till att hackla den nu. Nu är detta också en fluga som inte tar jättemycket material. Så kör typ en 2-3 varv bara på kinillen liksom. Det behöver inte mer. Det ska vara liksom som en liten undervinge bara. I vattnet. Den är faktiskt grym den här flugan i vattnet. Det är, när jag har kört den i liksom. Den är, jag förstår varför Simon har så sjukt bra fiske på den. En liten rolig grej som han berättade för mig i år när de var fiskade regnbåge i Slovenien, så hade han faktiskt en regnbåge som gick upp på land liksom efter honom när han körde med Simons supermasken Lyx Deluxe. Vi tar lite tan marabou som skärt, så tar liksom en fjäder. Nu tycker jag att ni får en trevlig längd på fibrerna för en skärt. Den tyckte jag inte var så himla bra. Jag vill gärna ha lite goda fiber. Här fanns en del. Lite längre. Tar vi ut en liten bunt. Nu gör jag så att jag sätter. Jag vet inte om ni ser det. Men tar ut en liten bunt som jag vill ha. Och så tar jag fingret och nyper den liksom lite så mellan fingrarna. Klipper lite. Tar bort. Och sen samlar jag ihop. Fjärden så här. I handen. Nu ska vi binda in den här bak och fram. Och det gör vi då för att vi vill ha vingen lägger sig så här bak. Och om man binder in den bara ner så kan det finnas chans att den liksom håller på att trassla. Så att binder man in den bak och fram så lägger sig materialet på sig självt. Och så håller den liksom lite mer uppåt så att den inte trasslar. Jag gör så att jag nyper liksom. Tar ut vingen så långt jag vill ha den. Jag vill ha den ungefär där. Så tar jag tummen och pekfingret. Och så sätter jag tummen på andra sidan. Och viker runt den. Tar den så. Tar vi bort materialet. Lägger den på. Håller den mellan tumme och pekfinger. Tar ett löst var. Två. Rätta till materialet upp. Tar ytterligare ett par där. Lyfter upp marabon. Tar en sax. Klipper av det vi inte vill ha. Så. Och några stackare här. Den här flugan går som sagt sjukt fort att binda. Om man inte tjatar som jag gör nu så går den ännu snabbare att binda. Vika tillbaka den så här. Tar den med tummen. Sätter tummen på. Där. Putta ner liksom lite. Håller fast. Ta och lägga ett bindråd. Svarvel 3. Så. Ser ni att vingen håller sig? Kanonbra. Sen kör Simon samma dubbingteknik som Tellis gör på sina dräparmaskar. Och hans flesta flugorna han dubbar liksom hans dubbingteknik. Så jag tar ut lite dubbing i min påse som jag har gjort. En liten tuss så här. Puntar ihop det lite. Håller jag det liksom så. Så tar vi bindtråden. Går runt så ser ni att vi fångar upp. Liksom bara
körde vindtröningen och så. Så. Det är samma sak. Så det som händer nu är att liksom bindtråden fångar upp lite av rubbningen. Gör att flugan blir ganska hållbar också. Liksom. Så jag håller där och hinner med och snurrar runt bara. Så. Puttar vi bakåt. Vi kan avsluta flugan. Så. Då tar vi en whip finish. Jag har lyckats slarva bort min andra whip finish. Jag vet inte riktigt vad den är. Så jag tar den. En annan. Gör en whip finish. Kan jag göra en till. Jag ska lägga på annan bindtråd över här. Så att det inte är så himla noggrant egentligen. Tråden har jag glömt vad jag kör med för tråd. Jag kör en Uni 6.0 i typ tan eller rusty dun som är lite av min favoritfärg. Sen har jag en 6.0 röd här också. Så då kör vi bara och så gör vi liksom ett rött huvud på flugan. Så, ser ju magiskt ut redan nu. Så. Ursäkta för händer i vägen och så vidare. Det blir säkert bra sen. Så, kör vi whip finish. Och jag gör oftast två för jag tycker att det känns bra. Tråkigt som finns innan jag lägger ner tid på en fluga och sen håller den inte. Nu går den här flugan ganska fort att binda så att... Så. Så att jag har kvar skärpen bara. Ni ser ut att ha, va? Där. Där har vi flugan. Som sagt, sjukt snabb att binda. Ser sjukt bra ut i vattnet. Den har liksom alla egenskaper som jag tycker att en riktig fiskefluga har. Så jag tycker definitivt att det är någonting ni ska lägga i eran box och fiska med. Ja, vi kan komma upp här igen alltså. Så att, ja. Där är den. Då, flugan, återigen. Så, bind ett gäng utav den. Fiska den. Jag vet att när jag var med Simon så förklarade han att han fiskar, att han kastar ut flugan och sen strippar han ganska korta, liksom aggressiva infiskningar på den. Så att han håller flugan i gårnes hela tiden. De här lite längre liksom marabostråna som är pulserar jättefint i vattnet liksom när fisken simmar. Så att det är definitivt en sjukt bra fiskefluga och någonting som är om man börjar binda sina flugor så är det en fluga som inte som fiskar bra, den kostar inte så mycket. Det är relativt få och enkla material att få tag i. Sjukt roligt att mixa sin egen dubbing. Men ja, de färgerna som sagt som är nu är väl de som fiskar absolut bäst skulle jag tro. Annars har nog Simon gjort den i en annan färg. Men... och ni som inte följer Simon på Instagram eller så, gör det. För mig att han har Simon Hermansson. Jag skriver en liten... lägger en liten länk i filmen. Om Simons Instagram-adress. Så följ honom. Sjukt duktig fiskare. Så att det, ja. Så på återseende då. Jag ger mig gärna lite tips på vad ni vill se för mönster framöver. Tänkte mönster jag kommer göra de mönsterna som jag faktiskt själv har i boxen och fiskar med. För det är intressant kan jag tycka. Så får ni se lite vad jag har i min box också. Den är just nu ganska skral. Skriver en hel del mer. Jag kan kolla. Nytt för i år för mig är faktiskt jiggies som jag kommer fiska med. Sen har jag klumpen och en oliv, en liten märla än så länge. Några av mina surfcandies och så några Simons, supermasken Lyx Deluxe. Det ska i vaskebjörn och lite annat. Så att det var det. Så ja, kommentera gärna. Följ kanalen
sprid detta vidare om du vill. Det kommer mer. Så tack för detta då. Ha nu en trevlig onsdagskväll. Imorgon är det alla hjärtans dag. Då får vi hoppas att ni som är ute och fiskar får en skön present. Hej på er!